ska vi båda. Du spillde. Good job, nigga. This is the vibe. Ja, det är det. Jag kan spilla skit. Ja, då ska du kleta ut på mig. Ja, vad tycker du om semestern så länge då? Du spillde igen. Men vad fan? Det är bra, Oskar, det är bra. Let's go. Ska vi käka mat? Det tycker jag med. George Bush. Watch out for your food, guys. We got company. They brought an whole army this time. We're gonna die. Nu ska vi sitta här under någon parasol. Ni käkar mat, ja. Det är buffé lunch också. Jag gillar bitar som liksom hänger i pappas saliv i munnen. Quick, take everything you can, boys. They're eating her. And then they're gonna eat me. Oh my god! Vad ska vi göra nu, pappa? Kaput där vi åtta då, du. Jaha! Nå, Nisse, vad säger du? Det är korall precis här. Pelle? Där ute. What? Tjenare! Tjena! Vad ska vi göra nu? Kolla tramporterna! Tramporterna? Åh, jävlar! Vad ska vi göra nu då? Äta fiskar! Okej. Oh,
Nu har vi snorklish och det har varit kul. Vad tycker du? Viktor? Varför var inte du med? Jag vet inte. Swag. Är du swag, Viktor? Hej Olli, vi ska äta. Nåfar, vart är vi på väg? Till lobbyn. Nu sitter vi och väntar på något skit, jag vet inte vad. Och där är Oliver. Olli. Oliver. Tja. Så vi ju dricker. Food and shit, Oliver. Oliver, vad gör du? What the fuck is that? Nu ska vi köpa knark till ikväll. Mm, och här inne finns det. Knark. Kameran. Kolla vad Olli har byggt. Kolla, titta. Ja, nu är vi ute och går. Och gör skit så här på kvällen. Det är mysigt. Eller hur, Viktor? Fuck you. Jag skojar. Kram på örat. Det är en jävligt gullig katt där borta, men jag vill inte klappa den för jag vill inte ha Arabies. Ahaha. Ah, det syns lite skit, det är för mörkt. Ahaha. Jag ska attacka oss, jag ska attacka oss. Katten, hallå. I'm gonna kick him in the fuck. Åh, oh, shit, vad snyggt. Kolla minibilen. Åh, fuck. Den, det ser ut som en scripted scene. Att, jag, att den verkligen är på väg någonstans för att göra något. It doesn't hear. He's up to something, I swear. Let's go in, mate. Det här är en turkit, ja. Bara, bara, digga, digga, lemma, lemma. Yes, it is. Det är din turkit. Mm.
Last Disco. Alright Victor, now we are at the lobby. There's a Chinese band singing Girls Just Wanna Have Noodles. We girls just wanna have noodles. Fokusera på lite kolla. Det här är riktigt jävla. Det är ju en slåsbetal. Kolla. Vi drar. Fast 6. Oh my god, nej, vad gör han? Oliver, ja. Nu går vi tillbaka till rummen. Ja. Kom si. Det är som klortanten, det synd om henne. Ja, här i vattnet bor klortanten. Aşk.